Nu när hösten har börjat ta sitt grepp om Sverige så är det även dags att damma av datorn och krypa under täcket för att titta på några riktigt härliga serier. Så om du äger ett Netflix-konto eller kanske kan låna din partner så har du inga ursäkter alls för att inte utnyttja det för riktigt kvalitativa serier. Så vilka serier får du då inte missa i höst? Nyheter 24 listar 10 serier som kommer att få hösten, och kanske vintern, att flyga förbi. Better Call Saul-et kan inte finnas någon som inte har sett Breaking Bad vid det här laget, därför förutsätter vi att även du har gjort det. Och har du inte det så är det verkligen dags att ge dig en chans. Men det är inte den serien som vi tipsar om här, utan istället är det Better Call Saul. Och ja, du gissade rätt, Better Call Saul är en spin-off på en Breaking Bad-karaktär. Vem undrar du, Saul Goodman, den kanske inte alltid så ärlige, advokaten som man bara älskar. Se den, betyg på IMDb 8,7. House of Cards. House of Cards har blivit något av en kultserie för alla som älskar politik. Har du inte sett House of Cards och vill få en inblick i hur arbetet både i och kring Vita huset skulle kunna se ut så är den här serien något för dig. Den 2 november är det dags för en ny säsong av House of Cards och inför den 6:e säsongen så har man valt att dumpa Kevin Spacey efter mässoanklagelserna. Istället riktas alla ljud på Robin Wright, eller Claire Underwood som hon heter i serien, när hon gör upp om kampen för att behålla makten i Vita huset. Om du har gillat de tidigare säsongerna så vill du absolut inte missa avslutningen på serien. Och har du inte sett någon av de tidigare säsongerna så borde du verkligen göra det, redan idag, betyg på IMDb 8,9. Mekanism och kriminaldrama från 2018 som handlar om hur en utredning om myndighetskorruption med både olje- och byggbolag inblandade i Brasilien. Men utredningen uppdagar även en stor skandal som verkligen skakar om, en otroligt hyllad serie med höga betyg på IMDb. Förresten, serien utgår från verkliga händelser vilket gör det hela lite mer kittlande. Betyg på IMDb 8,9. Wild Wild Country. Gillar du att se serier som handlar om skumma sällskap, som exempelvis sekter, då är Wild Wild Country något för dig. För känner du till samhället Reiners Beram eller dess ledare Bhagwan Sri Reiners inte, då borde du se serien som ger en unik inblick i livet i sekten, betyg på IMDb 8,3. Black Mirror, kanske den allra bästa science fiction-serien som någonsin har skapats. Ja, vi är beredda att gå så långt. Letar du efter att bli både chockad och få en tankeställare när du tittar på en serie så är Black Mirror något för dig. Varje gång du ser ett nytt avsnitt av den här serien kommer du garanterat att bita på naglarna. Black Mirror är uppbyggt så att alla avsnitt är fristående, vilket innebär att du kan börja se de senaste avsnitten direkt. Vi rekommenderar att du antingen ser avsnittet Playtest eller Hang the DJ, två fantastiskt intressanta avsnitt. Betyg på IMDb 8,9. 7 Seconds kriminaldrama som handlar om en smitningsolycka, där en polis är inblandad, som tystas ner samtidigt som offrets familj kräver svar. Denna extremt mörka och känslosamma serie kommer garanterat vara en nagelbitare i höst. Betyg på IMDb 7,7. Ozark. Nyligen släpptes säsong 2 av Ozark, drama som utspelar sig i just staden Ozark, Missouri. Så vad handlar serien om? En ekonomisk rådgivare som tar sin familj från storstaden Chicago till Ozark där han måste hjälpa en knarkung att tvätta 500 miljoner. Denna serien, med många mörka scener, är även den ett måste i höst. Betyg på IMDb 8,4. Maniac. Netflix allra senaste serie som handlar om hur två totala främlingar, som båda tyngs av inre problem, möts under ett experiment på ett sjukhus. Under experimenten, som ska hjälpa dem att må bättre, så kommer de allt närmare varandra och serien är verkligen spännande från första början. Men detta är något som man självklart förväntar sig när Kari Yogi Fukunaga är en del av produktion. Fukunaga som sedan tidigare står bakom första säsongen av den episka serien True Detective. Betyg på IMDb 8,3. Mindhunter. Mindhunter handlar om de två FBI-agenterna Holden Ford och Bill Tent som tillsammans med psykologen Wendy Carr intervjuar dömda seriemördare för att förstå hur de tänker i hopp om att kunna lösa andra fall.
Serien visar således hur polisväsendet började använda sig av beteendevetenskap för att gripa brottslingar. En fantastiskt bra produktion som förmodligen borde vara den serie du börjar med att titta på om du inte redan sett den. Betyg på IMDb 8,6. Alter ed Carbon Joel Kinnaman. Behöver vi säga mer? Nej, jag tror knappt det. Om du gillade snabba cash-filmerna och inte kan få nog av Kinnaman, så är Alter ed Carbon ett måste. Serien handlar om hur en man växer upp efter flera hundra år för att lösa ett mord på en 300-årig man. Ja, det låter helt knäppt, men är faktiskt rätt bra. Se den nu, betyg på IMDb 8,2. Nyheter 24 har tidigare skrivit om alla som tog hem ett pris under Emmygalan 2018. Är du nyfiken på om någon av din favorit vann, så kan du se hela listan här.